Vilken typ av fast telefonitjänst var den enda där antalet trafikminuter inte hade minskat år 2012 jämfört med 2001? 2012 har vi här borta och 2001 har vi där. Så att jag ska titta och se då vad som händer med de här kurvorna. Och så tittar jag nationell trafik. Det är den här första och det är den här första ytan. Så antalet miljoner minuter som man ringer det har minskat eftersom att höjden här är större än den här höjden. För den här höjden den svarar mot antalet miljoner då samtal som har ringts. Och eftersom att den är mindre än den så har Antalet minuter minskat. Så det är inte alternativ A. Och så tittar vi på internet. Det är den här. och Jämfört 2001 och 2012. Så här är den ganska hög. Och här borta vid 2012 så finns det knapp. Så den har minskat jättemycket. Så den går bort. Om vi tittar på Till mobiltelefoni. Så har vi att det är den här. Så det är det här fältet. Och då ser man det att den här höjden, den är i alla fall inte mindre. Den här höjden är lite, lite större än den där. Skulle jag uppskatta. Eller I alla fall de är lika stora. Så det där kan vara ett alternativ. Och så tittar jag på övrigt. Och då ser jag att det är den här fälten. Övrigt är ju det där. Och då ser jag att den här höjden den är större än den här höjden. Så övrigt har minskat. Så det är inte den. Så det enda möjliga alternativ jag har att svara. Det är alternativ C här.